Nu är den äntligen i butik, våran Soothing Facial Mist. Den här lilla blå skönheten är både återfuktande men också lugnande. Den innehåller både extrakt från kokos och från aloe vera, men också niacinamid och hyaluronsyra. Funkar jättebra på känslig hy, den är lite lugnande. Och vet du, också bra efter man har rakat sig om man är kille. Rakar inte jag så ofta, men i alla fall, bra att veta.